varmt välkomna till Makroveckan måndagen den 9 mars. Av vilken dramatik oljan faller 30%, Claes Måhlén. Det är största fallet sedan 1991. Så det är verkligen historiskt. Och bakgrunden, det här har att göra med coronaviruset. Det är ju så att corona har drabbat stora delar av transportsektorn, flygindustrin framför allt. Transport generellt står för över 60% av oljekonsumtionen. Och då har vi ju OPEC och OPEC Plus. OPEC Plus innebär ju OPEC Plus Ryssland. Där har man ju tidigare haft ett tätt samarbete, dragit ner på produktionen av olja när man upplevt att efterfrågan varit eftersatt. Och det har ju Saudi framför allt, som ju leder OPEC, valt att göra eller vill göra. De vill få med sig Ryssland på tåget, som säger nej. Och då säger både Saudi och Ryssland, då kör vi för fullt istället. Så man går från att vilja skära ner produktionen 1,5 miljoner fat per dag, vilket var idén förra veckan, till att nu kör man tvärtom. Och nu blir det helt enkelt för mycket olja i världen och därav prisfallet. Och det är det vi ser här. Vi ser det, så vi är nere och nosar på $30 per fat. Där var vi nere förvisso också 2015 och även i samband med finanskrisen. Då var vi faktiskt under det om man tittar på dagsdata. Och det är just storleksmässigt är det här det största fallet alltså sedan 1991. Och vi ser ju breda effekter på finansiella marknader med börsfall, med kraftigt lägre räntor. Jag tror vi har det här. Här ser vi amerikanska S&P-terminen som ju handlas i Asien. Börsen har ju inte öppnat den vare sig i Europa eller USA. Den är ner ungefär 4% just nu. Och amerikanska räntor, de fullständigt kollapsar. Nu prissätter man alltså 70 punkter sänkning i samband med Fed-mötet nästa vecka. Då är man i princip nere på den nivån som, inte långt ifrån i alla fall, att man börjar komma in i nollräntor också för Fed. Och det är prisat till slutet av året. Så att man har tagit, det är väldigt, väldigt framtungt när det gäller Fed-synen. Och vi stod ju här förra veckan och spekulerade i att efter för kraftiga fall så kanske en rekyl kommer. Det blev tvärtom. Vi fortsätter ner. Ja, och det är ju det här som är viktigt nu. Alltså när det här blir, så att säga, spridningseffekterna blir för stora, så kan man få väldigt svårt att bromsa det här. Till att börja med så har vi ju inte sett kulmen av själva spridningen av coronaviruset. Det är ju steg ett. Och sen måste vi se vad blir de realekonomiska effekterna av det. Men finansiella marknader har ju ett eget liv som kan ju bli ett självspelande piano. Och vi ser ju då till exempel i norska kronan, det här är norska kronan mot den svenska, nockistocke säger vi på marknaden, och det är då till vänster, och då ska man ha med sig att när den grafen går ner, ja, då stärks den svenska kronan mot den norska. Nu är vi under paritet, det vill säga under ett, den svenska kronan är mer värd än den norska, och här ser man ju det enormt starka sambandet med oljepriset. Så när oljepriset faller, då drabbas den norska kronan som har då tappat 40 öre mot euron här sen i fredags. Det är en väldigt dramatisk rörelse för en valuta. Så att det är stora slag alltså på marknaden generellt. Ja, och den här bilden, den är lite mer komplicerad, men den är otroligt viktig i det här sammanhanget. För att tillbaka till vad är det som händer i finansiella marknader, hur ser kopplingen ut till kreditkanalen ut i realekonomin? Och här ser vi då amerikanska kreditspreadar. Det är den ljusblå linjen här, den turkosa kanske, och den har ju rört sig uppåt, kommer att bli ganska kraftigt uppställd i kreditspreadar idag med all sannolikhet. Och den mörkblå linjen då, det är vad amerikanska banker säger att man gör med utlåningen. Alltså om man ställer högre krav på kreditkanal eller på företag som vill låna pengar eller lägre krav. Och här ser man ju att de här två är också väldigt högt korrelerade. Så det vanliga som händer nu, om oljepriset faller, då är det så att det är många amerikanska oljebolag som finansierar sig i obligationsmarknaden. När den blir dyrare så har de svårare att finansiera sig, och då kan man få konkurser som följd. Det brukar leda till att amerikanska banker också blir mer stramare åt kreditutlåningen, och då har man liksom lite av det som kallas credit crunch på gång. Så det här är någonting som Fed absolut vill undvika. Och så oljefallet drar med sig banker, drar med sig räntor, drar med sig norska krona. Vad är det mer som oljan drar med? Jag skulle säga att just nu så ser vi ju att det finns ju ingen tillgångsslag som inte drabbas, om det inte är rena safe haven då, såklart, som guldpris, som ju går åt andra hållet. Men det här breda effekter också. När vi har den här typen av stora slag så är det ju stora frågetecken kring att man vet inte riktigt vilka som drabbas. Vilka har positioner, vilka realekonomiska effekter blir det. Så att det skapar ju ännu större osäkerhet när det är den här typen av kraftiga förändringar. Och vi pratade om förväntningar på Riksbankerna.
Hur har de förändrats i det här? Nu får vi se hur det öppnar idag, för det är klart det kommer ställas ner förväntningar både på det har redan ställts ner på amerikanska centralbanken, men också i Europa så kommer det ställas ner antagligen. Nu har vi ju ECB-möte i veckan där det har ju funnits vissa förväntningar om räntesänkning, men framförallt andra åtgärder, och de kommer ju öka i samband med att vi öppnar den europeiska sessionen idag. Och sen så har vi haft vi har dålig export i Kina också, eller? Ja, det här är precis, vi har dålig exportdata från Kina och vi har väldigt svaga inköpschefsindex. Och vi har ju haft det motsatta kan man säga för övriga världen, för vi hade ju starka inköpschefsindex i Sverige förra veckan. Vi hade en stark arbetsmarknadsrapport från USA och den ljusblå linjen här visar just inköpschefsindex för industrin globalt exklusive Kina. Det här februaridata, då ser vi ju inga effekter än så länge kan vi säga. Men det spelar ingen roll, för att nu spelar data som är tillbakablickande mindre roll än vanligt på grund av att man tänker sig att det kommer att komma. Och vi tror ju fortfarande inte att vi ska ha riktigt den här typen av effekt på global PMI, för då är vi tillbaka på finanskrisnivåer. Men det kommer definitivt bli otroligt svårbedömt och stora effekter får vi räkna med i övriga världen också. Och vi kan väl titta på vad vi får för data i veckan. Vi får inflation i USA och sen så får vi arbetslöshet och inflation i Sverige. Så... Men det här kommer inte marknaden bry sig om då? Jag tror att det här blir ändå... Alltså det är ju normalt sett väldigt viktig data, inte minst inflation i Sverige efter att vi hade ju den här kraftiga överraskningen i januari, betydligt lägre inflation än Riksbanken räknade med. Och dessutom inflation i USA. Men nu är det ju så att det här är underordnat. Det kan komma ut hur det vill. Marknaden kommer fortsätta förvänta sig att centralbanker reagerar. Men vi ska ändå ta en titt på data. Ja. Och vi börjar på ECB. Ja, och då är inte det data, utan här är prissättningen som vi såg nyss, som jag nämnde då, att man prissätter lägre räntor här till slutet på 2020, och då är vi fortfarande inte riktigt nere på de nivåerna som rådde i höstas, då man ju förväntade sig att ECB skulle, som ligger på 50 punkter negativt nu, att de skulle ner till 80 punkter negativt. Så det är fortfarande inte prissatt. Det finns ju mer att göra här om man tror att ECB ser räntan som ett vapen. Problemet är ju här att i dagsläget så handlar det mer om riktade åtgärder. De företag som kommer få problem, och det kommer ju vara väldigt tydligt i Italien, det är ytterligare en sån dramatik som vi inte ens nämnde i början, att man stänger ju av en tredjedel av befolkningen från att röra sig fritt. Det är ju helt unikt. Det är klart att det kommer drabba företag i väldigt stor utsträckning i tjänstesektorn. De kommer ha svårt att överleva under den här perioden, och då kan det behövas riktade åtgärder från centralbanken. Så istället för räntesänkning kanske vi kommer få se fler stödpaket, tror du då? Alltså den typen av paket som ECB har i sin arsenal, som innebär till exempel riktade repor, kallas repor då mot banker, där man säger till bankerna att ni får billigare funding om ni lånar ut till företagssektorn. Den typen av åtgärder kan man absolut se. Och om vi tittar på Sveriges inflation då? Ja. Även här kommer vi påverkas väldigt mycket av oljeprisfallet. Alltså den övre bilden här som inkluderar energipriset, där kommer vi se om oljepriset ligger kvar på de här nivåerna. Ganska mycket lägre inflation. Men redan i januari var ju inflationen lägre än Riksbanken räknade med. Och vi räknar med att det gapet kommer bestå, så att Riksbanken kommer tvingas sänka sin inflationsprognos så småningom. Men återigen, i dagsläget så är det mer vad händer med corona, vad händer med finansiella marknader och hur ska man tänka sig att det spelar över i realekonomin? Det känns ju som att baserat på den här datan och att vi inte har så stor connection med olja som Norge bland annat har, klarar sig inte Sverige ganska bra? Jo, men det får man säga. Vi är ju mer påverkade av global efterfrågan generellt, alltså inte minst inom industrin. Exportbolagen behöver ju stark global efterfrågan. Vi är ju inte alls påverkade av oljepriset på det sättet. Och det ser man ju också i svenska kronan, som sagt, mot norska. Svenska kronan, får man säga, klarar sig relativt bra i den här miljön. Det är alltså kraftiga börsfall. Normalt sett en dålig miljö för svenska kronan. Och vi är upp också i eurostock, alltså svenska kronan mot euron. Men det är inte så dramatiskt som man skulle kunna tro. Nej. Och förväntningarna här var vi inne på lite. Ja, och där är ju då inflationsförväntningar. Den stora Prospera-undersökningen kommer i veckan. Det här rör sig ju åt fel håll också för Riksbankens del, alltså ner. Och den mörkblå är den vi får uppdaterad i veckan. Det är klart att den här miljön, global, liksom på väg mot global recession om man så vill, i alla fall, det är det som prissätts i många marknader nu. Det är ju en miljö som generellt sett inte är bra för inflationsförväntningar. Så att det är både i det att inflationen är låg, men också realekonomiska förutsättningar är allt svagare. Och så har vi arbetsmarknaden. Ja.
Och det här är ju liksom lite grann kvitto till slut då på vad som händer i både finansiella marknader, realekonomin och till slut på arbetsmarknaden. Än så länge så har ju svenska arbetslösheten, vi har pratat ganska mycket om den, stiger ju även om det är väldigt volatil månadsdata. Men det är ju det här som till slut kan innebära, alltså den här typen av dramatik vi ser just nu skulle kunna innebära brantare ökning i arbetslöshet globalt. Mm. Tillbaka till amerikanska siffrorna fredags, det ser ju jättestarkt ut fortfarande. Men det är ju lite grann historia. Mm. Och det var det vi hade på att bjuda på idag. Men vi fortsätter såklart att bevaka marknaden i Makromorgon den kommande veckan. Tack så mycket, Claes Måhlén. Tackar.